Hej allihopa! I denna video kommer vi att visa dig hur du byter KP-filter Peugeot 206 själv. Öppna motorhuven. Avlägsna KP-filtret. Se beskrivningen nedan för länkar till vår webbutik där du kan köpa reservdelar. Installera det nya KP-filtret enligt markeringen. Stäng motorhuven. Tack för att du tittar på vår instruktionsvideo. Prenumerera på Autodocs kanal och missa inga nya videoklipp. Om du gillade den här, tryck på gilla-knappen och dela den med dina vänner. Ha en trevlig dag.